Har du cyklat eller? Ja, jag cyklar från Norrköping här nu. Ja. Jag kör ju elbil och cyklar, va. Nu är det miljövänligt rakt igenom här. Rymdfärjan är på service då. Nu ska jag till Skansen-akvariet och äntligen ska de här dvärgsilkesaporna få den här soluppgången och solnedgången som vi har pratat om ett tag nu. Det har tagit lite tid som vanligt, men det kom lite grejer emellan. Vi ska sätta upp de här Philips-strålkastarna också, byta ut de gamla som de har, där gamla halogengrejer och allt vad det nu är. Men det här ska bli jättespännande att se så att vi får den här underbara belysningssekvensen. Så nu ska jag lasta ut det här i elbilen. Och det var rymdfärjan på service, ja, eller? Den är på service, rutan är spräckt och mer som ska servas i den här elbilen, den ska ju på service. Lill-Elis, ja. Ja, Lill-Elis ska på service imorgon, men hur servar man en elbil? Det är ju inget oljebyte och ingen kamrem som ska spännas, så jag vet inte hur man gör, jag har ingen aning. Det ska bli jätteintressant att höra hur man servar den. Idag så åker jag den här. Dagen till ära, en liten E-Citan. Vad innebär det då? Ja, jag som inte kan någonting om bilen. Det här är en väldigt bra, tror jag, sån här elbil för hantverkare. Så vi ska ju testköra den här ett tag nu, tänkte jag. Den går ju 30 mil, det är ingen inredning in, men vi ska göra ett litet hårdtest här nu på firman och köra den här riktigt mycket då. Så att vi får se. Jag tror att det kommer funka jättebra. Det är väl det nya liksom, man ska åka elbil. Jag vet inte vad skylten säger om att åka elbil på jouren, det kanske blir lite knepigt, men jag kör så mycket elbil jag kan i alla fall. Det blir jättebra. Ja, men Äpplet, vad pysslar vi med här? Tjena! Vi håller på att byta en frånluftsvärmepump hemma hos en kund. De har haft blixtnedslag hemma. Man kan säga att det blixtnedslaget är rätt tydligt. Vi ska gå till ett varv sen och se alla skador. Och vi har ju bytt vattenpump, har vi gjort precis. Ja. Och nu kom värmepumpen, så nu ska vi byta den. Ja. Men bara för att ge en bild av hur mycket det har slagit ner, så ser du ju tvättmaskinen här och över till diskbänken. Så det är en ganska ordentlig smäll. Det är en jävla smäll. Ja. Så det kommer lite, jag ska filma lite småklipp utanför, sen ska jag göra. Och elen är bortkopplad, den har jag kopplat bort. Precis. Så nu är det fritt fram för Äpplet och köra. Precis, och vi har tömt varmvattenberedaren redan och så har vi tömt manteln inuti själva tanken då. Mm. Och sen så har vi fått upp den nya pumpen, så nu ska vi egentligen bara koppla isär allting och så ska den nya pumpen in och den gamla pumpen tillbaka. Nej, det var inte fel. Den gamla pumpen ska ut, den nya pumpen ska in. Ja, in, ut och ut, in. In, ut, ut och ut. Precis. Ja, exakt så. Det verkar som att det kommer mycket vatten där. Men bara lite små dropp kvar, det är alltid lite kvar i själva manteln, så att det är inga konstigheter. Nej. Man kan öppna säkerhetsventilen lite här då. Får in lite mer luft. Det är bara det lilla som ligger kvar i botten som håller på att bråka lite med det. Ja. Så att, snart är det här aset ute i alla fall. Så blir det en ny småskin. Mm. Det är en ny Bosch. Oh, mm. Fint ska det vara. Fint ska det vara. Ja, det är Äpplet. Hur går det? Ja, det går bra. Nu har vi burit in åbäcket på plats. Vi har kopplat in utegivare snart på utsidan. Vi har dragit in sätten en säkerhetsbrytare på en arbetsbrytare heter det, på baksidan. SDR arbetsbrytare heter det. Arbetsbrytare? Nej, men. Och sen så har vi dragit in kabeln igenom här då. Så nu ska jag köra lite rörpyssel och skylten ska köra lite montage av utegivare på utsidan då. Vi har kopplat in innerdelen men inte ytterdelen på utegivarna. Så du menar att du ska röra till ett? Ja. Och du ska sladda runt. Jag ska sladda runt, ja. Det är så det kan vara. Ja, det är bara kika. Det är mycket sladdar här tycker jag i alla fall. Ja, men det får vi se. Vad undrar vad allting är till. Ja, vi går väl ut och slänger ett öga på utgivaren då. Ja. Här ute satt ju en gamla utgivaren. Och den var ju lite så här halvtrasig. Så att vi har ju då en ny utgivare här. Som vi ska sätta upp. Och sen ska den ha ett litet lock som ligger där. Så nu kör vi. Hampus jobbar natt, Danne jobbar natt, William Arvid jobbar natt. De jobbar ju på Essingeleden på nätterna. Ja.
Men det är svårt att sova på morgnarna, så då vaknar de kanske framåt 10-11. Och då ska de hänga på tills skansarna kvar att hjälpa till. Kanske jobba fram till 3-4, åka hem och sova och sen jobbar de natt igen. Där sitter Danne förresten, han har vaknat redan. Han var ute på Essingeledningen. Var det bra? Det var jättebra. Tredje natten på Essingen. Nu är norrgående. Vad säger du, Hampus? Vi skulle kunna köra fram och börja skriva en svärskåp och så där borta. Vi kan ju också köra fram och ställa där. Så kan vi, efter det, den här dragfjärden kommer inte räcka hela vägen. Så kan vi slita isär där borta någonstans. Börjar vi. Då drar vi fram. Och så åker jag hit och så skickar jag dragfjärden härifrån. Så knyter vi på nytt där borta och så får vi hålla på sådär. Vi har en plan i alla fall. Ja, nu är du här. Hur går det i Göteborg? Skandinavium? Skandinavium rullar på. Okej. Okay. Järnkoll och vi byter lite centraler. Men i Skandinavium framförallt så byter vi lyssnarsamkuler. Där kommer Ludvig. Härligt. Vi ska in återigen in på Skandinavium. Och fixa lite med belysning och grejer i kioskerna som är där inne. Så vi ska gå in och se vad det är vi faktiskt ska göra. Man måste kunna förtära lite saker när man är på olika evenemang som hockey och konserter och sånt. Tjena Ludvig! Tjena. Berätta lite kort innan vi går in och tittar på det. Vad är det vi ska göra här inne? Just nu håller vi på med armaturbyten i popcornfrosket i Skandinavien. Här ska vi alltså sätta upp en ny fasskena sen också. Hör du, jag är stressad som vanligt. Jag har hanterat ved hela helgen. Jag är rätt trött i kroppen. Sliten. Vedhanteringen går ju som tåget faktiskt. Mattis har varit med och hjälpt till. Arvid har varit med och hjälpt till. Barnbarnen har varit med och hjälpt till. Och vi har ju mängder med ved i vedladan. När du säger att den går som tåget, alltså att det blir mycket ved. Ja, då har det varit vedhantering hela helgen då. Så att... Nu har vi massor med ved i de där lådorna. Ligger lite ved kvar där som inte är staplat. Här uppe har jag lite mer, 30 cm bitar. Men, projektet var ju lite större än vad jag räknade med, så är det bara. Jag har ju fortfarande hela den här timmerhögen kvar här. Jag har bara naggat en bit. Det är ju massor kvar. Vilket i och för sig är positivt. Allt är betalt och det ligger där och... Det kommer till användning, men det ska processas. Ja, så här ser det ut just nu. Fullt här. Mängder med ved ute på gården i såna här lådor. Jag har kört iväg massa lådor. Jag packar mängder med säckar. Med 30 cm bitar. Här är mycket. Ja, där är lite 30 och 50. Här är mycket lådor. Här är mer lådor. Lådor överallt. Där är den. Ja, jag kan bara säga så här, utan den här hade det här aldrig någonsin ens varit i närheten av att lyckas. Den där är grym. Den här var också fruktansvärt bra. Men det jag måste göra naturligtvis är att jag måste ha ett stockbord. Jag ska ha kortare bitar troligtvis. Jag kanske ska ha 3 meters bitar som ska rulla ner här och komma upp snyggt där. Processorn här, den sågar och klyver ju fort som tusan. Bandet går ju som en raket. Supernörd med allting. Ett lite annat upplägg bara. Det här är ju ingen direkt hobbyverksamhet längre. Det har varit ju lite mer industriellt känns det som. Men jag är nöjd. Jag har hunnit det jag ska. Och där är vi rymdfärjan. Den ska ut på galej. Vi ska till Skansen akvariet. Och vi har massor att göra. Och det är bara måndag än så länge. Telefon ringer hela tiden. Vi behöver elektriker och rörmokare. Maila info@svanströmsel.se. Alltså det har varit lite större projekt än vad jag räknar med om vi säger så. Jag har, bli det. Ja, jag vet inte vad som händer. Det bara växer de här projekten som jag ger mig in. Vedprojektet har varit enormt. Orkar du hjälpa mig att bära ut lite armaturer? Pratar du med mig? Ja, det kan jag få vara tunga de har. Är det tungt så är det dyrt. Det här, de var väldigt... Vad är det här då? Det där är... Ja, det är de här vita strålkastarna som ger vitt ljus. För det ska finnas vitt ljus också inne i apuren. Det andra är soluppgång, solnedgång. Eller Hawaii-tema. Tvärtom. Är det lätt så är det ju mer, kanske, känns det mer exklusivt och att det är dyrare då. Men det är ju olika på saker. Smaksak. Det är en smaksak, absolut. Tänk, kom, ska jag visa en sak här. Min kompis Kai var ju här igår. Titta här. Ja. Han visste att vi skulle in i apuren och jobba. Han visste att det var en svår miljö att stå där inne och jobba med stegar. Det är extremt komplicerat att kunna ställa upp stegarna. Vad är det här för att du? Jag vet inte. Vad är det för speciellt för dem här? De kan stå lite hip som happ.
olika höjder, stora fötter på den ser det ut som, va? Så, och det är väldigt mjukt det här golvet, det är någon barkmylla på golvet. Den här kan man tydligen ställa upp utan att behöva luta den mot någonting. Och den här är också en sån här telestege som står på olika nivåer. Lätta eller? Ja, de är lätta. De är smidiga, telestep. Jag har aldrig använt de här så men det här blir jättebra. Just att vi skulle vara i den här knepiga apuren och jobba, det var därför de kom hit med dem. Vi ska ju sätta upp lite mer kameraövervakning vill de ha där inne på akvariet. Så då sätter vi upp dem här, kopplar upp dem på det befintliga Wiser-systemet som finns där. Så vi ställer in mer kameror. En del av kamerorna är de vi använder under jakten på Sir Väs till exempel. Så det ska väl bli jättekul att se att vi kan bygga ut det systemet lite smidigt, det blir bra. Det är ju rätt mycket pussel där, men Hampe kommer in sen när han har vaknat. Danne hänger med, för jag behöver verkligen hjälp där. Vi ses på Skansen. Samir ringde. Han var ute på ett annat ärende här hos en avtalskund. Skulle byta en avstängningsventil på värmesystemet in i en av de här huskropparna. Och när han ändå var här så sa han, du, det hände en grej i helgen också. De har en jättestor läcka på värmesystemet. Så nu ska vi kika lite här. Vi vet att det har spruckit jättemycket. Jag måste ta reda lite på när de upptäckte det här. För det är inget dåligt läckage. Så jag hoppas att det inte har... Att cirkulationspumpar så att det gått torrt och lite sådana saker. Så jag måste kolla när det här hände helt enkelt. För de har liksom inte ringt in oss på jouren eller någonting. Utan vi fick det här bara nu för en liten stund sedan. När upptäckte de det här? De upptäckte idag. Idag? Ja. Okej. Den bara sprutar vatten. Ja. Och de kommer, de stänger de där ventilen. Ja. Efter den, jag stänger den där ventilen som kommer från vattnet till vatten. Ja. Okej. Och jag har börjat bilda lite här. Ja. På det röret. Ja, jag såg. Den helt rostad. Oh. Och under här, den helt sprick. Ja. Jag såg videon du skickade. Ja. Det var jättebra, det ser man jättetydligt hur spruckigt det är på undersidan. Här alltså. Det här är värmesekundären som går ut och tar alla kroppar. Härifrån UC:n så skickar det ut här. Och så har vi stålrör som ligger ut genom en fasad där. Och det, som ni ser så är det ingen... Det är ingenting som skyddar själva röret. Det är ingen kulvert utan det går ett stålrör rakt ut genom en... Ja, putt och stenvägg. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt när de har byggt det här. För då det är inte bra. Då kommer vi få en massa fukt och rost med tiden. Det kan röra på sig också så det skaver emot stenarna och allting. Så det är inte bra. Vi bara jämföra här. Hur det ser ut här som har legat utanför i isolering. Och här, där som har legat i väggen. Det är exakt lika gammalt det där skulle jag tippa på. Om de inte har bytt ut den här böjen, men det har jag svårt att tänka mig. Det vi ser här, vanligtvis så är det, när det är grönt så här, då är det fjärrvärmen som läcker. För att då har de haft i spårvätska i fjärrvärmen. Men i och med att det här är en avtalskund så vet jag att det inte är fallet. Utan vi var ute här en gång tidigare, där det var en annan läcka i undercentralen. Och ute och kollade här. Mm. Och då för många, många år sedan så hade de problem med ett läckage inne i en av lägenheterna. Så för att hitta läckan så hade de i spårvätska då, spårmedel. Så det är därför det ser ut som det gör. Så det är därför det är grönt. Självlysande. Men annars, om det ser ut så här i en undercentral, då är det 9 gånger utav 10 så är det fjärrvärmen som läcker. Och inte värmesekundären som går in till husen. Så... Men här vet vi nu att det är värmesekundären som sticker iväg då. Så nu ska vi kolla lite hur vi ska kunna bila upp det där. Det är inte så enkelt. Hur mycket som man bilar då? Ja, alltså problemet är att vi skulle kunna bila upp, laga det här. Men jag vill få till det så att vi inte har att det ligger ett stålrör direkt i backen. För det är inte så bra. Men jag vet att det ligger kulvert ute i backen här. Så frågan är liksom, är det 50 cm till isolerad kurvert, då vill vi byta hela vägen och sen isolera med genom fasaden. Det är så pass kallt ute nu så att snart är värmesäsongen igång igen och då vill vi att det här ska vara klart och igång. Så ja, vi får börja kika på det här.
Det finns alltså olika typer av läcksökningsmedel. Men jag skulle tro att den här är ju dessutom... Alltså du har med UV i. Om läckan ändå syns otroligt lite så kan du bara släcka ner så går det med en UV-lampa. Så syns det, det ser ut som DNA-spår. Typ. Och det är faktiskt väldigt, väldigt effektivt. Alltså villaägare eller jättestora BRF för hela kvarter kan göra det här. Så då fyller du helt enkelt värmesystemet med en viss mängd då. Så ska man liksom blanda ut det så att du gör en salt. Och påverkar egentligen inte liksom egenskaperna i värmesystemet. Utan det blir bara en viss färg på vattnet helt enkelt. Men vet man inte om det som röris, att de har gjort det. Alla kommer då att tänka först att ja, men då är det fjärrvärmen som läcker någonstans. Den läcker igenom helt enkelt. För det som kan hända är att det går hål på... Det kan liksom gå hål på en värmeväxlare lite grann. Troligt, då ska en säkerhetsventil lösa ut, men det kan läcka över till vatten på värmesystemet också. Gör inte klart det här idag? Utan det är nej, det går inte. Det måste bara vi planera idag med Rickard. Vi ska blogga alla material efter den här vi ska bilda runt vägg och i golvet baksida. Sen kappa och koppla. Vi gör det imorgon eller? Hoppas. Börjar imorgon. Undrar om vi ska fixa en till upphängning där innan vi kapar. Vi sätter ett svep. Sätter en girva konsol med gummisvep precis innan där du vill kapa. Och sen så kan vi kapa därefter och dra upp allting. Behöver du någon hjälp på bilar och så imorgon eller? Jag kan göra själv. Ja. Han hinner alltid med sex grejer per dag. Och vad är liksom grunden för att man ska hinna med på en dag? Nej, det är helt olika. Nej, det är väl olika. Nej, men Samir alltid... Jag behöver aldrig vara orolig att han inte har att göra i alla fall. Kan jag fixa det här? Ja, jag ska bara renovera ett kök emellan. Jaha. Här tar inte många minuter. Det är egentligen bara att ringa och se till att de har grejerna hemma. Men ibland är det ju en hel del... stök och bök runt omkring, beställa, se till att det finns specialverktygen man ska ha, materialet man behöver ha, kontrollera att det är godkänt utav föreningen och allting innan vi sätter igång. Ja, det tar ju lite tid som kunden kanske inte alltid räknar med, för att jag sitter någon annanstans och håller på med det, så de ser inte att Samir kan jobba på medan jag bökar med de grejerna. Men ja, det ska ju göras. Det är superviktigt att man gör allting rätt och riktigt liksom. Men det här måste vara stängt, för annars ska hundarna springa ut. Det är två rottweilers här, så vi får göra på stort. Jag var rädd du blev. Ja. De har en pump där uppe på gården. Ja. Den går hela tiden. Vi ska byta den här trycktanken. Den sitter en gammal där. Det här är den nya. Alltså de har varit och pillat här på den för det första. Här. Så att det sitter som en... Det är typ som en kudde här inne. Den har de pillat hål på tror jag. Så den är paj. Och den här lagrar ju tryck för att pumpen inte ska behöva gå hela tiden. Och bara så fort man öppnar en liten kran in i huset så kommer ju pumpen börja gå. Men om du lagrar tryck i den här så då har pumpen någonting att jobba med. Någon kanske kan ge en bättre förklaring. Men det var jag... Jag tömmer den här. Den gamla. Ja. Då vattnet kommer in här. Den går igenom ett filter här. Så hänger den här. Ja. Så det här är 100 liter. Är det vatten upp till huset eller? Ja men precis. Så vad är det du ska göra idag? Vad är ditt uppdrag? Vad är beställningen? Byta den här. Bara den? Bara? Ska du göra det eller? Man kan ju sätta en slang här. En garderad slang. Och sen så öppnar man säkerhetsventilen och blåser ut den någonstans. Men det fanns ingen bra golvbrunn här precis. Det är ju någonting händer med lite jävla hörd här, men... Du måste få ut vatten någonstans. Ja, därför håller jag på dammsugen, men jag tror fan det var Samir som pajade min jävla dammsugare här. Jaha, skyller du på Samir nu? Ja, alltså den är inte paj, men den lossnar liksom. Du kanske kan laga den tillsammans med. Jag provade förut så klämde jag fingret. Då la jag bort allt för att inte slå sönder hela... kåken här typ, för att jag bara är klar. Så hur många liter vatten du ska dammsuga upp då? Ja, det är väl 100. Vi ska se om jag kan hitta om han har något sån här jävla gott munstryck och beslang. Jag har ju en golvbrunn utanför där. Och nu ser man ju att när man har varit och pillat på den här säven, så det droppar ju hela tiden.
Ja, den här är säkert en tia. Så det står ju droppar hela tiden här nu. Alltså när man öppnar den här, det är då det kommer. Den ska inte droppa med den, när den inte, när den inte är öppen liksom. Och det är därför man vill byta den. Ja, den byter öppen. Ska du bli klar med det här idag eller? Ja, för fan. Hur många timmar har vi? Halvtimme. Nej, fan. Det blir väl en hela dag. Men det vi ska göra, vi ska ju byta... Jag har med mig två säv här. Säv? Vad är det för? Ja, säkerhetsventilerna. Som den som sitter där som står och droppar det. Okej. Okay. Men det vi ska försöka leta reda på nu är om vi kan koppla den här jäveln. Bara så du får ut vattnet. Ja, det här kommer ta för lång tid alltså. Rickard sa, ta med... Ta med så du har så du kan koppla på Gardena-slangen. Mm. Gjorde jag det eller? Glömde jag det såklart. Du får inte öppna min bil idag. Vadå? För det första så är min sån här, jag har någon gammal jävla låda till skruv och sådär. Plugg, skruv och plugg och allt sånt där. Den är ju lite så här halvkackig. Så rasar den i morse. Ja, du får gå och visa. Nej. Vadå? Jag förstår inte vadå. Du har en låda. Rasar. Ni pajser det här. Vad heter det? Containern är full också på filmen. Så det bara byggs ju på här i skräpen. Töm den där containern någon gång. Alltså det är måndag, eller vad är det, torsdag morgon, då rasar allt det här ut. Du som är så noggrann säger du. Men det är jag väl också. Ja men, ja. Jo men, noggrann för att jag köper ingen ny sån här. Jag har hållit på den här. Jag tänker på miljön. Men det straffas ju inte så fort man tänker på miljön. Då hamnar ju alla skruv. Jag ska se om vi har något sånt. Jag har haft sån här jävla munstycke till. Vi ska se om vi hittar fäst så vi kan sätta på slang på säven där. Jag har ju haft en sån där jävla förut men jag vet inte. Töm containern! Någon gång. Så den som vet hur man gör, kan du snälla göra det en gång? Skitsamma. Vi kör med dammsugaren. Jag orkar inte leta efter den där. 100 liter. Va? 100 liter. Men jag har ju fan varit här länge också. Det är snart tomt där, tror jag. Åh. Vilken idiot jag är alltså. Vadå? Men det här är väl inte så jävla kul eller? Ja, du ser så går inte att lyfta den här heller nu. För den är ju paj. Ah! Jag fick på den. Fel håll! Fan också. Nej! Jag som fick på den sitter ens fel. Eller? Jävla kung jag! En och en halv liter? Nej, det måste vara mer! Du har ju inga ögonmått du. Jävlar många är som sitter där med nu. Jävel vilken idiot, varför har han ingen slang att tömma med? Det här kommer ta hela dagen ju. Ja, men nu glömde jag den. Och det är inte så att jag tänker fakturera kunden för att jag har klantat mig här. Men jag har fan ingen bråttom heller. Sätt på dammsugan också nu. Jag tror inte att det är så jävla mycket kvar. Nu har jag tömt den gamla tanken som står den blåa där. Så nu ska vi koppla lös den, ta bort den, så kopplar vi på den nya med de, förmodligen de gamla anslutningarna, de såg ganska fräscha ut. Mm. Så det tror jag kommer gå. Sen ringer vi Rickard, så får han guida oss lite. För då ska vi ställa in tryck och grejer i, för nu var det så att pumpen gick hela tiden. Tanken var att jag skulle komma hit och se, skulle börja med att se när pumpen slår på och när den stänger av, beroende på vilket tryck det blir. Men nu gick den hela tiden. Den kommer hoppa igång bara ifall toan läcker. Då kommer pumpen hoppa igång. För då sjunker trycket direkt. Men nu liksom lagrar man trycket i den här tanken. Så att pumpen inte behöver liksom bara gå så fort någon öppnar en liten kran. Det första jag gör nu är... Jag hoppas att den är typ tom. Ska vi byta den här också? Vad är det då? Det är en tryckströmbrytare. Hur ser det ut? Vi ska se. Nej, vi ska bara använda en av dem här. Jag köpte med två, men fan. Vi ska se vilken av vi ska använda. Den ser fan bra ut. Det är lite el också. Ja, men vi ska fota. Fan, tog en för stor snus. Jag blir lite snurrig. Jävlar. Vad gött. Vi ska ta kort på den här. Först och främst ska vi kolla så lite elström där. Jävlar vad det snurrar. Det var gött det. Vi ska kolla så lite elström där. Sen ska vi
Den är inte jättesnygg. Den är tejpad lite sådär. Mm. Den är trasig nästan. Ja, för det är alltså stora utrymmen vi jobbar i, du och jag. Mm. Va? Och du trasslar alltid in dig. Men dina svar för storlek, 200 eller? Fan vad stor det första var. När man är lärling så går man ju efter... det är som olika trappsteg. Kuben heter det. Och då ska man göra visst antal timmar. Visst antal timmar och sen gör man... några teoritester beroende på vilken nivå man är på. Och sen i slutet gör man ju branschprovet. Det är fan. Och när blir, hur långt har du bort till branschprovet då? Ja, jag har lite mer än ett år i alla fall. Jag har lite press på mig. Vadå? Säffle klarade det första gången. Ja, det var faktiskt en hög odds, det var ingen som trodde. Nej. Nej, men den hjärnkapaciteten så... Nej, man är duktig. Alltså, det, är liksom, det känns ju så jävla långt bort nu liksom. För jag vet ju vilka uppgifter de har där borta. På vissa alltså. Jag tror man kommer dit och så är det typ en perm. 10 permar. Så rycker du en perm och den uppgiften ska du göra. Så får du ett bås. Och då kan det vara liksom, det kan vara lite vad som helst. Nu har jag kopplat loss den som är inkommande här, därifrån. Och där är avstängt. Då ska jag koppla den bort den här jäveln. Men när man är lärling så här och jobbar själv, hur ja. Känns det liksom? Det är rätt nyttigt eller? Ja, det är jävligt nyttigt och jag tycker att det är jävligt... det är nice av liksom så håkarna att de visar förtroende att de tror på en. Mm. Sen så finns de alltid ett telefonsamtal bort och de skickar mig ju inte på någonting som jag känner mig obekväm med att göra. Förutom det här då? Nej, men det här är inte obekväm. Alltså bara... Rickard har ju förklarat för mig vad jag ska göra. Jag kommer ju ringa Rickard kanske 200 gånger, men... Det är inte järnforskning här direkt. Det här ska ju byta. Det är tryckströmbrytare. Det här ska byta också. Men nu är ju tanken... Det ser likadan ut. Här sitter det ju... Här kopplar du på vattnet sen. Ja. Klart det är stark som en jävla... Slarva med handskar jämt alltså. Så här ser det ut. Allt är ju lin. Så här ser ju den andra ut också. Under. Som ni ser under det här. Den är exakt likadan. Så den här. Jag ser. Den kommer ju gå på så. Ser du? Det ser likadant ut. Så kommer den här gå på. Och sen kopplar vi på den. Och den här är ju inget fel på den här. Vi snyggar till den lite. Kan vi använda den igen. Om det går bra. Den är gamla är borta nu. Ska jag koppla på den nya. Jag ska fota den där gamla nu. Se hur den är kopplad och sådär. Så kopplar jag bara samma vis. Ja, det är Svanströms himself. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, jag byter en sån här en trycktank. Okej, okay. Är det någon gammal anläggning eller? Ja, den är ganska gammal. Det är den. Jag var plockad ut en ny tank igår. Så ja, så är jag här och sätter upp den idag. Så det flyter på bra. Okay. Det är ett roligt jobb. Har du gjort det där förut? Jag har inte gjort det själv, men jag har ju varit med när de har gjort det. Mm. Och jag fick en bra instruktion av Rickard igår också. Så att, ja. Egentligen... Man ska väl fylla upp den här blåsan med lite luft också, om man är klar. Ja, om jag har med mig allt sånt så... jag ska ringa Rickard, okay, han guidar mig lite när jag blåser upp den. Men det är redan 2,5 bar i tanken, men det är lite väl mycket så vi ska tömma lite där. Är du ute och hajkar eller vad heter det? Nej. Nej, jag är på Skansarna kvaret och jobbar. Vi håller på att sätta upp sådana Philips Hue-armaturer inne hos dvärgstyrkesaperna. Så att de kan simulera en riktig solnedgång och soluppgång. Ja, vad coolt! I apburen så att det blir på riktigt. Vi kommer ge bort en stege. Titta nu, den här stegen. Som har de här stödbenen. Som man ställer ut snyggt och prydligt sådär. Och så drar man upp den så. Man har ju två stegar till här inne. Det här är en extrem miljö att jobba i. Men det ni ska göra nu är att skriva varför ni behöver en sån här stege. Vi kommer ge bort 3 stycken såna här stegar. De kostar ungefär 4000 kronor styck. Till de 3 bästa förklaringarna till varför man skulle behöva en telestepp-stege, så sådana som jag använder här inne i djungelburen då.
de tre bästa förklaringarna här i kommentarsfältet. Och så skriver ni er mailadress, det sista ni gör. Det här tävlingen är, det här ni ska skriva i kommentarsfältet varför ni behöver de här tre stegarna. Kommer vi bort till tre olika personer då. Så jag har snackat med min kompis Kai så han kommer se till att skicka ut de här. Så tävla på nu, ni har en vecka på er och komma med bra idéer här om vad ni behöver använda dem till. Så avslutar vi tävlingen nästa fredag och sen så väljer vi och så skickar vi tre steg. Ja, vi ses, tjena. Det skulle jag vilja ha hemma. Ja. Tänk att ha en soluppgång varje morgon när man vaknar. Ja, men det är inga problem. Det är bara att klämma upp sådana här fina fjolplattor i taket, vet du. Och så ställa in så har du soluppgång och solnedgång. Ja, jag bor ju som i en apbur nu, typ 41 kvadrat. Det är inte fan mycket större. Jag tror de har det. Ja, jag ska visa. Ja. Du får komma och, jag ska visa hur jag funkar. Ja. Ja, jag vill följa med till Skansen någon dag. Ja, det får du göra. Ja, men det är bra. Vi tar senare under veckan. Det gör vi. Kör hårt. Ja, det gör vi. Ja, hej. Hej. Roligt att prata med Håkan. Han har alltid något på gång. Är det så? Ja. Det är det som är kul. Har du sett han suttit still någon gång? Nej, ja, när han kör bil. Nej, jag tycker det är härligt alltså. Förbereder ramarna som vi skruvar upp, som vi sen slidar in armaturen i. Så nu går vi och sätter upp den här. Och så har Arvid har armaturen där, så skjuter vi in den och kopplar den. Så blir det bra. Och sen, vad är lamporna då? Det här är lampan. Det här är lampan. Ja, förklara. Kan du förklara Arvid? Ja, du ser där inne på taket har vi redan satt dit sådana. Den här kan du sedan styra ljuset hur du vill ha det från din mobil. Så med det här kan man aktivera soluppgång och solnedgång för aporna. Så det blir lite som i verkligheten. Vad är själva lampan? Är lampan i eller hur? Hur är det? Ja, det är som en ljusplatta. Det är som LED eller vad det heter. Man har inte kartongen här så jag kan se. Men det är någon form av LED här som... Så det är jättemånga små som lyser upp samtidigt så att det blir väldigt tätt. Det är ingen specifik lampa i den här. Så det är inte som de gamla, det var det typ 3-4 gladlampor i istället. Men nu har vi många, många små i den istället. Ja. Ja, nu fick jag lite hjälp här. Jätteskönt. De kommer från Essingeleden och har varit där i natt och jobbat. Varit hemma och sover lite. De ska ändå vara vakna några timmar nu så då åker min och hjälper mig här. Så det är jätteskönt att ha lite avlastning. Perfekt. I den här buren kommer det bli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det blir 7 stycken sådana här LED-ljusplattor. Så den här kommer bli färdig här om ett litet tag. Och då ska jag provköra riktigt på riktigt sen. Idag eller? Ja, gud ja. Hur många är ni kvar då? 3 som ska upp. Vi kommer testköra här under eftermiddagen nu då med att göra den här ljusscenarien och prova oss fram lite. Se vad Bosse säger. Det ska bli jätteintressant faktiskt. Den kan man ha hemma också, eller hur? Ja, gud. Jag har ju massor med såna här Philips Hue hemma. Såna här? Kanske inte just de här plattorna då, det är såklart man kan ha det också. Men jag har andra typer av Philips Hue-lampor och slangar utomhus. Och man kan ju göra massor med scenarion, liksom med solnedgång och soluppgång. Och det är Hawaii-teman och det är norrskens-teman. Och det är med åska och blixtar, det finns speciella appar man kan ladda ner och spela upp via Sonos-system och synka med Philips Hue-armaturerna. Så det hade gått att göra massor med grejer. Och nu skruvar jag ihop det fel här bara för jag står och surrar samtidigt. Så. Ja. Är du nöjd, Bosse? Vad händer? Nej, men det händer jättemycket. Vi håller på att få upp de här takpanelerna nu. Det är lite mäckigt, men med de här nya stegarna som vi har så kommer vi åt mycket bättre än vad vi har gjort förut. Ja, det är för steg. Jag måste gå in och kolla. Ja. Ja, de är jättesmidiga på att det är så ojämnt på golvet där så kan vi liksom reglera benen så att man ändå kan få stegen rak. Och sen är det stora plattor så att man har avlastningsytor också så att det inte sjunker ner i marken. Mm. När strålkastarna släcker så ska de ligga kvar med sin 5-10 minuters solnedgång så att aporna är beredda. Mm. Sen vet jag inte, jag kanske till och med kommer göra så att det kommer vara ett scenario så att de har månljus på nätterna kanske. Så att det är ett litet ledljus inne i burarna, för det är inte ovanligt. Jag är inte riktigt säker, det får vi se. Ja, det går att göra. Ja, lite månen. Rätt vad det kanske är lite dåligt väder någon dag, lite oska och regn och blixtar. Det går ju... Så kommer väl ingen regn nu de där, gissar jag. Nej, men det går ju att sätta upp högtalare som simulerar. Och kan du få lamporna och blixtra om du har högtalare här ute som... Sen är det bara att plocka upp aporna från marken för att de dör av chocken. Du ska in och borra. Hamporna håller på att plocka ner 2 armaturer. Vi får se vart det är. Så absolut lite rörelse som möjligt, desto bättre. Och så om ni pratar så prata också lite lugnt.
borra. Ja, men det får vi måste göra det. Du kan inte gå runt här inne och prata i telefon. Kan jag inte då? Nej. Titta, alltså det försvann ju grejer titt som tätt. Här är en sån här pryd. Det är någon som har tagit den. Jag hade lagt den där uppe när jag stod och kopplade. Och så vände jag på mig så rätt var den borta. Och då är väl någon av de här gökarna som har tagit den och släppt ner. De här kanske. Ja. Hej! Hej! Nu kommer Bosse med käk. Oj, är det lunch? Kommer de nu då? Med automatik. Är det bättre att vi borrar allting på en gång? Eller ska vi typ borra och vänta lite? Nu är det ganska bra att han flyttar sig hit. Då är han lite lugnare. Då kan ni lika köra på där på gång. Ja. Får vi se hur han reagerar. Vi byter ut lamporna. Armaturerna. Så de här gamla boxarna som vi har byggt om en gång i tiden. Det är nu de här nya Philips Hue-plattorna. Så att de kan få så naturligt ljus det bara går. De här nya är ju LED. Så att de här kan verkligen få... Jag kan ta det, jag kan gå på rita på. Så de här nya blir ju väldigt mycket... Att de kan sätta färgen precis så som det, de vill. Vi vill ju inte störa djuren. Speciellt sengången nu har blivit lite stressad av hela verksamheten här inne. Och vi försöker vara så tysta som möjligt. Och jobbat på andra ställen ens där på sengången. Nu börjar vi tyvärr närma oss lite, men nu har vi flyttat på sig. Men jag pratar med Bosse hela tiden då liksom, kan borra nu, han kollar djuren och ser vad som händer. Så att, ja, de ska ju må bra. Samtidigt som vi måste få upp de här lamporna. Men då borrar jag 4 hål här nu. Hur varmt är det, Bosse, här inne? Ja, förhoppningsvis uppe i taket ska det vara över 30 grader. Det är garanterat över 30 grader. Och i strålkastarna så är det säkert 35-37. Du tror att vi har lite smidigare stegar här inne än våra vanliga, de här utvikbara stegarna. Eftersom att ja, vi ska fram igenom mellan alla grenar och träd och alltihopa och få upp den. Så därför kör vi de här så att vi kan liksom få in dem på ett tajt utrymme och sen skjuta ut stegen liksom, för att få upp den emellan alla... grenar och... Nej, jordfelsbrytaren löste det, så den låg ingen jordfelsbrytare på den här gruppen. Men annars hade det varit en jordfelsbrytare och vi även hade, även fast vi hade stängt av strömmen till gruppen, så går jordfelsbrytaren och bryter de andra grupperna för att det kan finnas backspänningar på nollan. Och då triggas jordfelsbrytaren av att nollan och jord kan gå ihop. Men nu gjorde inte det, så det var bra. Nej, men just det, att vi försöker vara så lugna som det uttaget går. Och när han käkar och när han lägger sig hängmattan, då är han ganska trygg. Det är bara att han inte ville vara precis där de håller på. Det är hela tiden sånt där man måste tänka på när man håller på. Liksom. Det är hela tiden deras villkor som gäller liksom, lite grann. Samtidigt är det här saker som måste göras. Och plocka ut honom för bara såna här grejer skulle kanske vara mer stressande. Hade det varit så att han stressar för mycket, då hade det varit nästa steg. Vi tar ner det gamla. Plocka ner det. Få bort dosarna där. Och sen så... sätter vi upp den här ramen som vi skjuter i armaturen i och ja, kopplar armaturen mot den gamla elen då, som sitter där, för att det är inget fel så på den elen. Och sen skjuta in den på med locket när alla är uppe, på med strömmen. Och sen så kan Bosse koppla upp de här lamporna mot sitt Philips Hue-app och ställa in rätt färg så att det ska efterlikna deras normala miljö. Och ställa in scenarion så att de får den här zonegången. För problemet nu har vi varit att när det blir kväll så släcks det bara direkt. Så tanken med det här är att de ska få en normal miljö som det ska dimma ner som en vanlig zonegång över en viss tid. Och sen så att det blir liksom natt för dem. Så att det inte blir natt precis i hoppet liksom, när de hoppar mellan grenarna. Vi anpassar oss efter djuren där inne så det inte blir några störningar. Ja. Inget var vi biten än. Nej, vi har klarat oss. Ja. Nej, det var någon elektriker förra veckan som hamnade på Karolinska. Jag kommer att hoppa på språkorna. Ja, det var det, va? Ja, lycka till. Någon som inte skötte sig. Ja. Ja, vi är strax klara med de här Philips Hue-armaturerna här inne så vi kan testköra det här sen. Ja, det blir bra. Inom en då blir det verkligen bättre ljus här inne. Ska de upp och känna på alla nya armaturer säkert. Precis som Kungsgåbran gjorde, han kände också på natur. Ja, som han smet igenom. Och kom emellan, tyvärr. Eran gemensamma kompis. Ja, jo.
Silve. Ja, tack och då fick vi alla kameror genom din försorg så vi kunde hitta honom. Vi får gå bort och hälsa på. Han har ju fått fest med också, men har fått träffas ofta för att de kan vara lite dumma mot varandra. Man måste hålla koll, man måste liksom flukta lite så att det händer på rätt sätt och att det inte blir någon osämja, för då kan de faktiskt skada varandra. Jaha. Kungsgåvor äter ju bara andra ormar. Så kan de alltså ge sig på att försöka äta varandra också. Om de blir osams. Det var därför vi bytte till den här, för vi hade en mycket större hane. Och vi bytte dem med kolmån och tropikarium, så vi fick en hane i samma storlek som vår hona. Annars hade hon kunnat ligga illa till. Ja, nej, men det här blir bra. Nej, ja, ring vårt 020-nummer, men inte mig, så är du jättesnäll. Ring 020-15-05-05. Ring där. Och stryk mitt nummer. Ja, bra, tack. Hej. Tack, hej, hej. Men ingen kund där, va? Jag lägger en block på alla försäljare. Jag har ett par tusen såna blockerade nummer. Men du, inte för vara så. Men ja, nej, okej, nej, det var ingenting. Du kanske inte skruvar fast den där. För nej. Det är den här behöver jag. Ja. Men jag fäster bara upp det så här. Ja, ja, ja. Jag ska inte lägga mig. Nej. För det är den där jag ska skruva dig. Mm. Den där kommer in sen. Eller nu var jag inte riktigt med. Alltså, det är den där jag ska skruva i. Ja, den här ska du skruva upp. Ja, vilken är det som blir löst då? Ja, just det. Ja, nu är jag så trött. Men Håkan har jourväxeln och du har ringt hela natten också. Så det är nog därför. Tror jag. Ja, nu har jag mest gått som elektriker. Stöd till elektrikerna. Det är för till att mata kabel och ja, sköta vissa kopplingar och lite sånt. Lite montering. Ja. Behövs alltid. Ja. Det går ju mycket fortare att ha en extra hand, så gör det. Nu är vi klara med den buren, med de Philips djurarmaturerna i den buren. Sen ska vi göra den buren. Men nu ska Bosse lägga till de här armaturerna i sitt Philips djursystem här på Skansen-akvariet. Och när han har gjort det så kommer vi kunna testköra här och se hur en soluppgång och en solnedgång ser ut. Eller solnedgång på prärien och alla varianter som nu finns. Det finns massor med olika scenarier i det här Philips ljussystemet. Och jag hoppas att djuren kommer tycka att det här känns bra. Det blir i alla fall bättre. Absolut bättre. Jag ger varje panel ett namn så jag vet vilken som är vilken. Och sen så ska jag lägga ihop dem så att de följer varandra i belysning och färg. Lägger till den där. Och sen går jag på tvåan. Då ser vi att det är den som lyser, då är det den som gäller. Och sen tar jag panel 3 och sen går man vidare så hittar man då de här som vi har lagt till då. Men nu är vi klara här. Vi har pratat om det här länge, men nu blir det riktigt bra soluppgång, solnedgång. Ja, så fort strålkastarna ligger uppe på hörnen här uppe så kan man börja lira med de här scenarierna. Mm. Och vad man vill ha för solnedgång och tidsmässigt och såna här grejer. Men det får man känna av. Ja. Vad som blir bra. Och sen blir det blir mycket, mycket tydligare sen när det blir mörkt ute. Ja. Det blir jättebra. Ja. Förstå till Halloween och få lite effekter här. Så jävla fränt. Ja, det blir bra. Men kolla Facebook, Instagram, LinkedIn, så ses vi. Ledighet är överskattat. Semester, är något man kan äta eller? Ja, precis.